friskolor, Henrik. Aha. Skapar religiösa motsättningar, tror många. Ska vem som helst få starta friskolor, tycker du? Det beror på vilken friskola, men jag är öppen för att det ska finnas friskolor. Jag tycker att... Vad tycker du generellt om friskolor? Alltså, må den utan lärbok slänga första pekpinnen. Nej, men man ska inte kasta pekpinnar i radhus. Det blir kladdigt. Var står det någonstans? I andra läroplanen, 6:e kapitlet, så står det att du ska inga andra lärare hava jämte mig. Vad är fördelen med en friskola? Fördelen är att du kan inrikta förskolan eller skolan att vem vill betala för mycket idag? Ja, inte för det ena eller det andra, och därför så har jag i min skola ett par rum, eller ja, det är ett hotell helt enkelt, ja. Där man kan bo. Vad är det för nisch på det här hotellskolan? Det är billigt. Det är billigt. Det är bara billigt. Är det någon undervisning? Nej, det är ingen undervisning. Det gör ont. Det låter... Men det är billigt. Vissa vill försälja... Förbjuda. Ja. Förbjuda friskolor. Vill du bli säljare? Var det det? Nej. Nej, förlåt. Glöm att jag sa det. Ja, ja. Vissa vill förbjuda friskolor. Ja. Vad tycker du om deras argument? Ja, alltså argumenten är ju taffliga. Lite sådär, du vet... låt oss förbjuda en skola. Köper det argumentet, ja, då slänger in en friskola till här innan fredag. Och så vidare, va? Mm. Ring in och klaga på den här friskolan. Ja, vad händer då? Trolleri, trollera. Hoppsan, säger du. Titta, säger jag. Får du lite extra grejer, va? Och det där är... Hör du? Ja? Ska agan tillbaka i skolan för att få lite fason på ungarna? Ja, jag tycker det. Mm. Agan har varit borta. Vi har bilder på agan. Mm. Och jag vill att ni tar och tittar på dem. Ja. För att se om ni inte kan ringa in lite tips vart den har tagit vägen. Henrik Hjelt, tack så mycket.